Den hicken du känner. Då är det kanske start. Då ska vi se vem som sticker iväg här då. Mycket jämnt upp in, men det är 961 på framledningen. Bromst och farligheterna ner här på backen och där bakar vi till varandra. Oj, vad det som händer. Det är flottkontakten som har den första graden som står härliga till. Oj, ska vi se då vem det är som har kopplat greppet där borta. Det var en riktig karambolage där nedanför. Men nu har du redan ut det hela gänget. 961 till. Svensson, Oskarshamn på tredje, Kenneth Kjell, Hammaren, fjärde 962, och sen har vi 964. Stefan Svensson. Mats Magnusson håller fortfarande greppen. Före Reine Svensson och så Kenneth Kjell. Kommer här i ledningen då med sin Kronåkaren. Konsta bakom riktigt tajt. Så kommer Kjellen närmare när man håller på att fighta med varandra också. Det är någon kommer ner här fortfarande. Det är Reine på lugnt. Det är Reine som jagar Mats Magnusson. Det är på tredje plats. Det är långsvängning då, det är samma ordning för. En lucka ner till 962 på fjärde platsen med nationellen. Anders Johansson, Lättebo. Femte platsen här har vi 963. Och på sista platsen. Det är på väg här mot målet här. Mats Magnusson, Karlskrona. Men då kommer lucka Kenneth Kjell. Kenneth Kjell kanske vill hitta en lucka på första andra plats. Vilken omkörning. Han bara mappade på där. Det har varit en liten lucka. Kenneth Kjell uppe på andra. Och blir tvåa. Det är Mats Magnusson som är inne. Före Kenneth Kjell och trea. Jag lurade Görvan här. Han var inte alls med på att det kommer kanonkulla farande förbi. På en fjärde plats kommer 962 där. Anders Johansson, Lättebo. Femma i mål. 963. Lasse Smith och sist 964. Stefan Svensson.